Det är en ny dag, det är en ny plats, det är en ny mössa. Men det är samma gamla kille med ett härligt flow. Jag liksom sitter här på Playhouse Teater på Drottninggatan i Stockholm. Här om en knapp månad bara så drar inspelningarna av Ekwall Show igång. Alltså Patrik Ekwall, och han kommer prata om det bästa vi vet, nämligen sport. Och det kommer han göra med jättespännande idrottsstjärnor och den typen av gäster. Och nu vill vi att du ska komma hit och sitta här bredvid mig och titta på det på scenen. Utöver allt det där fina som händer där så får man käk, man får dryck. Min DJ, DJ Vietnam, spelar. Dessutom är allt det här gratis. Man kan vinna tävlingar. Det är klart att ni vill gå på det här. Och då anmäler ni er på den här adressen som dyker upp här någonstans. Man kan också såklart gå in på Leo Vegas Sport Facebook-sida och läsa mer om informationen och ställa en fråga eller skriva något kul. Premiären är den 25 mars och då hoppas vi att ni är här med oss.